Jeg heter Hanna Wang og er mest og leier her i Tarv. Tarv er et grillhus. Vi åpnet i desember og har blitt øyelig vært måltidgen bare for en utlending, særlig en utlending nå, dette sommer er blir komme. Men det som ikke jeg vet er at vi har åpnet til frokost i april. Så nå har vi åpnet fra klokken 12 om dagen til kvällen har vi lukkar från 12 till 1. Så vi tar en lunch med och så har vi en kafé. Så folk kunde alltid komma till en kaffemål och en dessert till terrassen eller lunchcocktail in Giacomo. En lunchcocktail han är öl latte och sommarsler och inte så hög alkohol och passar väl väl till frukost och en frukostmeny. Och lunchmeny har vi det syns jag för det är inte bara kött, men här har vi alltså en steak sandwich och en argentina striploin buff och ett voxpotsalat som är det som alltid går från voxpotten så är det inte skilja jord och så då. Och så har vi pinchas som är inte pinna med på spanska, det är första syns jag kvar och så är det cholkar. Det är något som jag för en gång vill glada för.